Tja. Hur är läget? Jag tänkte ge en liten update på Kickstarten och berätta lite hur det går. Och som ni ser så är jag, eller som ni ser kanske inte jag, men jag är alltså på Comic Con just nu. Dagen innan det börjar och har ställt upp mina grejer, för jag är här hela veckan. Där bakom hade ni GameStops monter till exempel, och jag ligger granne med den montern, så hittar ni till GameStop så bör ni hitta till mig också. Nu är jag ute i den stora salen här. Jag tänkte att jag ska, de har delat av hallen i två nu, så att för att jag ska komma till min så behöver jag gå in den andra ingången med här. Hall två. Jag kan visa er också på en karta exakt vart min monter är, om det är så att ni är här imorgon eller på lördag eller på söndag och vill springa på mig, så kan ni göra det. Här har ni alltså kartan över hela hallen, och som jag nämnde så ligger GameStop där och jag har min lilla monter där intryckt vid LG. Vi går dit och kika. Medan vi går dit så tänkte jag berätta att Kickstarten har gått halvvägs och just nu ligger vi på cirka 70% av finansieringsmålet, vilket är kul. Vi har alltså 2 veckor kvar och 30% ungefär kvar att finansiera. Har ni inte backat än så gör gärna det, för att jag vill jättegärna att detta ska bli verklighet. Jag hoppas att ni gärna vill det också. Det är er enda chans att få tillbaka till nästtiden på Blu-ray. Jag kan ju också berätta att, just det, här har vi min monter. Bakom, liten flashig disk med en stor skärm. Som jag hoppas ska locka hit lite folk. Nu är den lite överexponerad, så där ser ni tydligare. Så ser det ut. I alla fall, det jag skulle säga är att tillbaka till nästtiden på Blu-ray, det är Kickstarten som gäller. Ni kan inte komma efteråt och säga jag vill också ha på Blu-ray, för att det kommer bara tryckas upp förmodligen de som backar och inga fler. Så att vill ni ha på Blu-ray så är det Kickstarten som gäller. Jag kan ju också meddela att Kickstarten har fått en backare som garanterar ett nytt avsnitt. En reward har blivit köpt där vi ska spela in ytterligare ett avsnitt, och den kommer bara att komma på Blu-ray, inte på YouTube. Så vill ni se det avsnittet så är det Kickstarten som gäller. Som sagt, halvvägs är vi, och nu börjar de spela hög musik här. Halvvägs är vi, och gå in och backa helt enkelt. Man kan backa från 50 kronor, då får man ingen Blu-ray. Men man kan backa och stötta projektet från 50 kronor uppåt. Eller så kan man backa från 500 kronor och få 3 Blu-rays, som jag hoppas blir 4 Blu-rays med extra material. Minst ett extra avsnitt. Jag hoppas att vi når upp till lite fler stretch goals, så vi spelar in ytterligare flera avsnitt som kommer med på Blu-ray. Bland annat Villes revansch och min revansch, där vi tar revansch på något spel som vi redan har spelat. Ja. Det var väl egentligen det jag hade att säga. Som sagt, halvvägs. Och kommer ni till Comic Con i helgen så besök mig här i min tvås Pixel Shirts. Hoppas att vi ses. Hej då!